Ja, hej hej och välkommen till ett helt nytt avsnitt av Inga konstigheter. Det är jag som är Figgen och idag har jag en gäst med mig, Petter Bristav. Hej hej. Komiker, författare, publicerad författare, manusförfattare. Författar du något annat? Nej, det är mest det. Tweets. Tweets, mycket tweets. Men du är framförallt komiker. Ja. Mm. Men nu är du då publicerad författare med den här boken. Mm. I detta avsnitt. Sådär ja. Men när drack du en sån här sist? 2005. Klockan sent på natten en vardag. Det är som att flyga SAS. Det är exakt som att flyga SAS. Det här året tycklar. Ja. Eller egentligen är det att vara kränkt. Nej, inte ner. Förklara lite, vad är en hotshot om vi börjar där? En hotshot då, som ni ser på den här bilden, så är det då, här nere är det lite alkohol, här är det lite kaffe och här är lite grädde. Främst då har man då en vaniljlikör här nere, som är väldigt, väldigt god. Det finns ju liksom ett original, en original hotshot, och sen så började jag för något år sedan experimentera med egna. Och så tänkte jag, men nu har jag tillräckligt många för att göra min jävla bok. Så nu är 40 väldigt goda hotshots. Det var liksom hotshotsens Walter White på något sätt. Precis. Mycket skumma affärer. Väldigt mycket skumma affärer. Och här är vi nu. Ja. Jag ska lära mig att göra hotshots idag. Mm. Och den här drinken kom till, var det typ 80-90-tal? Precis, 88. Mm. Så var det en long drink tävling, alltså kaffedrinkar. Mm. Och då var det en kille som hette Bosse Bergström som var bartender här i Stockholm. Som tänkte, han tänkte outside the box, han gör en kaffedrink fast i ett litet shotglas. Så gjorde han då, fast då gjorde han inte med Galliano som vi kommer ha idag, utan han gjorde med någonting som heter Anisette. Som är en anislikör som tyvärr är förbjuden idag. Okej, varför är den förbjuden? Jag vet inte, han visste inte heller när jag pratade med honom. Men gissar att det var någonting i den. Som... Lacknafta eller något. Ja. Någonting som någon tänkte här, fan det här kan vi inte ha i likör. Folk dör som fullgår, hur bara kan det vara? Men fan vilken god shot. Och sen så, liksom, så provade han med andra likörer och kom fram till att den med Galliano funkar. Och det var den som tog fart över hela Sverige och sen spred sig faktiskt runt om i världen. Ja, då tänkte jag att du först ska visa hur gör man en hot shot, så ska jag försöka härma dig. Ja, okej. Okay. Ja, men då måste vi fylla den här med lite kaffe. Okej. Helt enkelt. Så jag går och gör det. Ja. Naturlig klipppunkt. Du kan ju börja med att skaka grädden. Okay. Håll för där uppe. Ja, och bara... Kom upp, precis. Jag tycker ju om när grädden är lätt vispad. Okej. Okay. Så den inte är så här tjock och så den fortfarande är krämig. Mm. Men den ska liksom... den ska fortfarande rinna. Kan också säga så här, hashtag är sponsrad. Och vi är inte sponsrad av Löfbergs eller Galliano. Så är det sagt. Då har man lite Galliano i botten här. Så där ungefär. Typ en trea eller ish, kanske? Ja, det ska vara två. Men okay. Nu kör vi lite. Men Galliano är gott. Galliano är väldigt sponsrad. Nu är det nog klar med den där, tror jag. Okej. Okay. Tror det. Det ser lite... Ska den vara lös? Lös liksom. Ja. Okej, okay, kör lite till. Kör lite till. Och sen tar du sked så här, lägger strax ovanför vätskan. Så det är vid ytspänningen där typ. Precis, och sen på där. Boom. Och förklara för våra yngre tittare som inte ska göra det här hemma, varför gör man så där? Det vet jag inte, men det är det som gör att de skiktas. Mm. Alltså att Galliano är tyngre än kaffet, men om du bara häller på kaffet så kommer det av ren kraft blandas. Om du gör det på det här sättet så blandas det inte ut. Då blir det sånt. Fint litet lager. Mm. Ja, men det här känns inte bra. Sådär, ja. Där. Ska kaffet vara varmt eller kallt? Ja, det ska ju vara varmt såklart. Och det är därför det heter hot shot. Exakt. Räkna ut själv. Varsågod. Skål. Ja. Jag borde egentligen göra en till. Ja, gör en till. Ja, jag gör en till. Ja. Skål. Skål. Det smakar nästan lite glass på något sätt. Mm. Som en vaniljglass. För det är inte mycket kaffesmak. Nej, det är ju likören som tar över mest. Och med grädden, det gräddiga, så blir det verkligen som gräddglass typ. Ja. Och sen får en liten hetta någonstans bak när kaffet slår emot gomspalten. Vad heter det? Gomseglet. Gomspalten, gomseglet. Allting med gom träffas av kaffet egentligen. Och det är därför att det heter gourmet. Nej. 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 Försök inte. Nej. I will not. I Men när drack du en sån här sist? 2005 i mitt ex-kök. Ja. Klockan sent på natten en vardag.
Sånt som man gör. En inblick i ditt liv. Yes. 2005. Jag var influencer redan då. Ja, verkligen. Nej, men jag har druckit en hel del sådana här de senaste åren. Ja, hur började du då få upp det här intresset? Fram tills i år så drack inte jag kaffe överhuvudtaget. Utan jag har liksom lärt mig att dricka kaffe genom hot shots. Vilket är en konstig jävla väg att gå för att lära sig att dricka kaffe. Men jag kommer ihåg att vi var på ett ställe som heter Jack idag i Göteborg. Och där har de en kaffebar. Och så mina polare drack hot shots och så var det någon som frågade mig om jag ville ha. Och jag bara, ja, jag smakar. Även fast jag egentligen hatade kaffe då. Du hatar var... väldigt starkt ord. Ja, men jag hatade okay. kaffe. Du slog ner kaffe på gatan. Ja. Japp. Och sen något år senare så var jag, jag vet inte om jag var där, men jag var på något annat ställe där de hade hot shots. Ja, just det, hot shot är en grej. Och så provade jag och då var det som att det bara klickade i. Okay. Det här är så jävla gott. Och sen bara runnit på. Mm. 2017 var mitt bästa år, då drack jag hotshot varje jävla helg. Folk skickar bilder på hotshot. Jag tror du fick det varje dag. Ja, men det var inte långt ifrån. Du hade ju faktiskt på det här med varje dag, du hade ju ett projekt en gång i tiden som hette En sketch om dagen. Just det, det stämmer. Kan man ju fortfarande hitta på din Instagram, va? Ja, man hashtaggen En sketch om dagen 2016. Jag gjorde inte ett helt år, jag klarade bara 266. Ah, dåligt. Ja, dåligt. 266 unika sketcher. Ja, men vissa sketcher var verkligen så jävla... Eller de flesta är jättedåliga. De, i början av året så då var det fortfarande bara 15 sekunder på Facebook eller på Instagram. Och sen, jag kommer inte ihåg, men det var typ mars-april. Då gick de över till en minut. Kan det vara minuten som gjorde att du brände ut det på då? Ja, utan tvekan. Mm. Ja, nu kommer ju då... moment som vi alla väntar på. Nu ska du göra en hotshot. Jajamensan. Mm. Och det är egentligen 2-2-2, tänker vi. 2-2-2, precis. Ja. 2 centiliter, 2 centiliter, 2 centiliter. Så, eller en tredjedel, som det heter på vanlig svenska. Lite till. För den goda smaken. Precis. Sen gäller du att vara riktigt försiktig då. Nu ska man vara väldigt försiktig med skeden och kaffet här. Jag tror att vinkeln spelar roll. Ja, men det kan vara lite som alltså, om du kommer från det här hållet. Ja. Det ska liksom lite ytspänning bara. Åh. Precis, och så. Det är som att flyga SAS. Det är exakt som att flyga SAS. Ja, menar jag förstås inget annat. Men du har en väldigt snäck. Ja, men jag... Alltså du måste ju ha den så. Jag är så nervös! Tänk att göra sin första hjärnkirurgioperation. Titta. Tryck lite på det där med grejen. Jag kan få allting till din mamma skämt, bara så du vet. Ja, men du säger bara precis som din mamma, det finns ingen... Du vet väl inte vad vi har för lingo, eller hur? Den är inte helt dum, alltså. Nej, för att vara rookie så är jag hyfsat nöjd. Nej, jag tycker du ska vara jättenöjd. För att vara inga konstigheter blev det väldigt bra. Ja, den är för bra för ingen konstigheter. Ja. Ska du eller jag? Nej, den är din. Den är min. Ja, jag ska hämta på förskolan snart. Oj, vad den här var udda. Udda. Ja, men grädden var så otroligt kall. Ja. Jämfört med kaffet. Men det är så det ska vara. Eller alltså. Men du hade en liten idé. Mm, det stämmer. Jag har haft en dröm. Okej. Okay. Länge nu. Det är du, Martin Luther King. Ja. Min är mer banbrytande. Min dröm kommer man prata om. Du är så ödmjuk. Ja, min dröm kommer man prata om i all evighet. Mm. Jag tänkte först att göra en hot shot i ett dricksglas. Mm. Och sen tänkte jag, varför sluta där? Tänkte jag, vi gör ett sånt klassiskt highballglas, alltså så som det var när han liksom kom på den här shotten, så var det highball. Och tänkte, men varför sluta där? Kan vi inte bara göra en stor jävla hotshot, liksom världens största hotshot? Världens största hotshot, ja. Det tycker jag låter bra. Ska vi göra det? Det kör vi på. Ja. Hashtag inte reklam, eller det är reklam, men den är inte betald reklam. Vad kostar boken då? Den kostar 179 just nu på... hotshots.nu. Snart kommer den dyka upp i affärer och sånt. Då lägger de alltid på lite. Butiksavgift så de får någonting. Så 700 kronor i butik. Så gå till hotshots.nu. Om ni gillar såna här, det vet inte jag. Och är det under 18 så... Perfekt till mamma och pappa i så fall om du är under 18. Farsdag present. Ja. Eller morsdag. Julklapp. Alltså det här är årets julklapp. Det här är årets julklapp. Eller egentligen är det att vara kränkt. Nej, men hotshots.nu är helt sonika. Ja, du gör egna ljudeffekter. Ja. Ja, mina damer och herrar. Världens största hotshot featuring Petter Bristav. Yes. Here we go. Galena botten. 500 milliliter. Ja, men jag tror, om jag räknat rätt så är det 1,5 liter. Okay. Då skulle det vara 500 milliliter. Då är det bara Galena. Då är det bara... tuta på. Ja. Det gula guldet.
Då har vi kaffe här då. Yes. Då är frågan vad som kommer vara bäst. Att köra den här och försöka pricka. Vilket känns svårt. Men inte den här lite till för också? Alltså det själva spiralgrejen att du ska kunna hälla på den? På den, ja. Ja. Men jag tror fan. Här går. Lugna ner. Jag blev lite exalterad så man vill inte förstöra. Oerhört spännande, gott folk. Och har ni inte tummat upp det här klippet så tumma upp det nu! Ja, nu ska ni göra det. Hoppas inte jag visar den här för mycket. Nej, ja, den här blir perfekt. Nej, inte ner. Dra inte ner. Vänta, kan du hålla skeden lite? Tunga alltså. Spricker igenom lite. Den där? Ja. Man ser att grädden tynger ner i hela vätskan liksom. Som ett flöte. Och det är därför det heter flöde på danska. Jag tycker den blir bra. Den är lite fejdad. Den är lite fejdad. Och det blir faktiskt snyggt i och med att det är den smala delen som är fejdad bara. Precis. Hur dricker man en sån här nu då? Ja. Alltså jag tänker bara... Eller ska man köra sugrör? Jag tror sugrör är bättre. Och egentligen, om du stoppar ner sugröret och så drar du upp det. Drar upp det. Ja, så du shottar den då på något sätt. Vi provar. Ja. För det är liksom, den här flärpen blir lite som en... Jag vet, ett, två, tre. Alltså, på riktigt så funkar det. Det funkar bra. Jag är förvånad över att det faktiskt funkar. Man fick galen och man fick kaffe och man fick grädde. Jag fick inte grädden. Du fick jag men då. Suger för dåligt. Ja. Där hade jag faktiskt grädde kvar. Från doppet. Det här är dock det mest ohygieniska. Att vi bara låter våra backwash droppa ner på toppen av shotten. Och sen bara, men vi kör en gång till. Ja, det var ju kul. Ja, det får man verkligen säga. Det var annorlunda. Ja. Men inga konstigheter. Nej. Se där, ja. Kära tittare, vad tyckte ni om detta? Länk till Twitter och Instagram hos Petter. Ja, det finns nere i beskrivningen. Vill ni köpa vår merch som vi inte har på oss idag? Ja, också länk i beskrivningen. Boken hittar ni på hotshots.nu. Nästa vecka, då friterar vi julmat, eller vintermat som vi säger på den här kanalen. Glöm inte tumma upp klippet, lämna en kommentar och prenumerera så ses vi på nästa lördag i något annat. Hej, hej! Gott.